Figuren här visar ett område som är sammansatt av tre stycken rektanglar. Både A och B är positiva heltal och de anger längden på sidorna. Skriv ett uttryck för hela områdets omkrets. Och då tänker Jag mig att jag börjar i ett hörn här och så sen så går jag runt den här figuren. Så Jag går först så, sen så, sen går jag så, så, så. Och slutligen så där, Då har jag ju fått min omkrets. Och den här sidan, den är lika lång som den sidan. Så här har jag längden A. Den och den är lika långa. Den och den är lika långa så den är B. Och den och den är lika långa så den är B. Så då är det bara att eh, summera ihop det här då. A plus A. Plus A plus den B Plus den som är A Plus den som är B. Plus den som är A. Plus den som är B. Och den som är B. B plus B. Det här är ju inte det smidigaste sättet att skriva det här på. Så vi tittar på hur många A har jag. Jag har 1, 2, 3, 4 stycken A. Så det kan jag skriva som 4A här. Plus. Sen har jag 1, 2, 3, 4B så jag skriver som 4B. Så omkretsen är alltså 4A plus 4B.